Hej och välkommen till Lagar som styr omsorgen. Här följer en presentation av socialtjänstlagen. SoL, en förkortning av socialtjänstlagen. Enligt 4 kapitlet 1 § i SoL har den som inte själv kan tillgodose sina behov eller kan få dem tillgodosedda på annat sätt rätt till bistånd av socialnämnden för sin försörjning och för sin livsföring i övrigt. Det är socialtjänstlagen som ger oss rätt att få hjälp när vi blir gamla eller sjuka. Och det är kommunernas skyldighet att se till att alla får sina rättigheter och dessutom behandlas lika. SoL utgår från principen att alla människor har lika värde och ska säkerställa att alla har lika rätt till vård, omsorg och trygghet. Socialtjänsten i kommunen har ett utpekat ansvar mot dem i samhället som man kan ha svårt att klara sig på egen hand. Och det gäller barn och unga, äldre människor, människor med funktionsnedsättning, människor med missbruksproblem, anhörigvårdare eller brottsoffer. SoL säkerställer att kommuner har hemtjänst och anpassade boendeformer för gamla och sjuka som inte klarar att bo hemma själva. Det gäller även de som har funktionshinder. Den säkerställer att de som kommer i ekonomisk knipa får hjälp att sköta sin ekonomi. Och säkerställer att barn får en trygg uppväxt och extra stöd i skolan. Lagen om stöd och service, eller förkortat LSS. LSS syftar till att ge personer med funktionsnedsättningar möjlighet att leva som andra med full delaktighet i samhället. LSS ska skapa förutsättningar för goda levnadsvillkor. Stödet ska anpassas efter varje person. Individen ska vara med och bestämma om allt som rör den själv. Det kan till exempel gälla att vara med och planera hur en insats ska utföras eller hur delaktig personen vill vara i olika aktiviteter i samhället. Det finns 3 huvudgrupper som har rätt till LSS. Personer med utvecklingsstörning, autism eller tillstånd som liknar autism. Personer som i vuxen ålder har fått en hjärnskada som påverkar begåvningen, till exempel genom en olycka. Personer med andra stora funktionsnedsättningar som inte har fått funktionsnedsättningen för att de är äldre. En person som tillhör någon av de här grupperna kan ha rätt till en eller flera av de 10 specifika insatser som finns i LSS. Exempel på insatser är bostad med särskild service, personlig assistent och daglig verksamhet. Hälso- och sjukvårdslagen kommer vi till nu, förkortat HSL. HSL innehåller övergripande mål och riktlinjer för hälso- och sjukvården. För att uppfylla kraven på en god vård ska hälso- och sjukvården ha god kvalitet med god hygienisk standard och tillgodose patientens behov av trygghet, kontinuitet och säkerhet. Vara lättillgänglig. Bygga på respekt för patientens självbestämmande och integritet. Främja goda kontakter mellan patienten och all vårdpersonal. Där hälso- och sjukvård bedrivs ska det finnas personal, lokaler och utrustning som behövs för att god vård ska kunna ges. HSL ställer krav på att kvaliteten i verksamheten systematiskt och fortlöpande ska utvecklas och säkras. Lex Sara. Innebär att personalen i äldreomsorg är skyldiga att rapportera missförhållanden samt risk för missförhållanden i verksamheten. Det står i
SOL och LSS. Rapporteringen ska göras muntligt eller skriftligt till din chef samma dag som händelsen inträffat. Om du är osäker, rådgör med dina kollegor och din chef. Missförhållanden kan vara brister i bemötande, brister i utförande av insatser, brister i rättssäkerhet, fysiska övergrepp, psykiska övergrepp, ekonomiska övergrepp, sexuella övergrepp. Lex Maria. Lex Maria är det vardagliga namnet på anmälningsskyldigheten som följer av 3 kapitlet paragraf 5 i patientsäkerhetslagen i Sverige. Lex Maria innebär att omvårdnadspersonal och HSL-personal är skyldiga att rapportera vårdskador och risk för vårdskador. Här följer några exempel. Negativ händelse där personskada uppkommit. Tillbud och risker där personskada skulle kunna uppstå. Fallolyckor. Förväxlingar i läkemedel eller exempelvis dokumentation. Bristande bemötande. Brist i informationsöverförande mellan vårdgivare. Eller avvikelse i läkemedelshantering. Tystnadsplikt och sekretess. Omfattas av offentlighets- och sekretesslagen, förkortad OSL. Sekretessen gäller för alla som företräder socialförvaltningen. All personal, även praktikanter, vikarier och elever. Sekretessen gäller oavsett om man jobbar eller är ledig. Sekretessen kan gälla upp till 70 år. Sekretess innebär bland annat att man inte får diskutera delar av sitt arbete med familj eller vänner för sociala förhållanden, hälsotillstånd eller ekonomi. Man får inte svara på frågor från allmänheten eller journalister som rör enskild person. Man får inte lämna ut skriftlig information om enskild person. Handlingar får inte förvaras på ett sätt som gör att obehöriga kan läsa dem. Man får inte lämna ut fotografier, film eller ljudupptag av någon enskild. Arbetsmiljölagen är en säkerhet för arbetsgivare och arbetstagare. Arbetsmiljölagen ger ramen för Arbetsmiljöverkets föreskrifter. De anger mer i vilken detalj krav och skyldigheter beträffande arbetsmiljön. I lagen framgår det att arbetsgivare och arbetstagare ska samverka för att åstadkomma en god arbetsmiljö. Som arbetstagare ska du följa skyddsföreskrifter och använda de skydd som är föregivna på arbetsplatsen. Som arbetstagare förväntas du medverka aktivt i arbetsmiljöarbetet genom att rapportera risker, sjukdomar och olycksfall. I de fall där arbetsplatsens upprättade skyddsföreskrifter och motsvarande inte följs kan det få allvarliga konsekvenser för alla medarbetare på arbetsplatsen.